Hej och välkommen till Barnens kök. Jag vill börja med att önska er en god fortsättning. Och idag så har jag köpt smördeg och vi är ganska många som har massor med rester kvar från jul. Fast jag inte köpt så mycket i år så blev man då över. För vår jul var det inte som vi hade tänkt. Vi fick tillbringa den på sjukhus med lille man. Men nu är vi hemma igen. Så det känns bra. Smördeg. Jag har mina mått här. Så ska jag göra någon 1, 2, 3, 4 tror jag. Cirklar. Och en vispad ägg är borta. Så jag ska börja med att dela. Först då. Bara såna mått. Så där. Jag fick 6 stycken. Jag behöver 2 till. Så nu har jag en mindre mått där. Och sen gör jag hål här. Och då är det bara för att fortsätta på de andra. Nu tar jag min ekopensel här. Och så pensla på. Och lock kommer jag att pensla också, för jag kan använda som lock på mina korisen, eller rätta bara som det är. Kolla, så det är fint blir dem. Nu är jag klar. Inom ugn 180, jag gör det på under och övervärma. Och så ser man när den är klar. Till min fyllning så kommer jag använda sparris. Dill som jag hade också kvar, en charlottenlök och purjolök. De ska jag koka och använda till dekoration och lite till också. Men jag ska börja med att strimla purjolök och skölja och lök likaså. Lite smör i panna här, purjolök och lök. Och sen ska jag ha lite vitpeppar. Så. Och nu ska jag fixa sparris och dillen. Så där gör jag. Så. Lite mindre fett av dill. Och så in i panna. Ja. En lite vitvin vill jag ha. Ja. En lite mer vitpeppar. Sådär. Nu får du koka här ett tag. Mina korg är nu klar, så jag tar en sked och försiktigt kommer jag att trycka ner detta. Sådär. För där kommer komma fyllning. Så. Så tar vi nästa. Jag hade en lite bechamelsås från lunch från Lutfisk och jag känner att jag vill inte kasta, jag vill använda, så jag blandar här i min sås, annars kan man bara avgräta. Så, och sen, så, och gräda.
Det doftar fantastiskt, som jag alltid säger. Men det är sant. Så. Och bechamel, det var det bara för att jag hade kvar och jag vill inte slänga. Jag vill ta vara på. Annars hade jag bara blandat i grädde tills den har fått tjockna till. En lite gravat lax från jul som jag kommer att ta bort peppar och dela i små kubbar och blanda i min sås. Jag har en laxknipp men jag orkar inte gå och hämta, så det får funka med den. Jag tar bort skinnet, för det är ganska otrevligt att få i munnen. Och så. Så jag tror den bit, det räcker faktiskt. Och sen bort med den. Och dela så i små kubbar. Så där. Delarna där är klara. Så nu ska jag försöka ta två tunna skivor där. Så kan jag göra typ någon rosa och dekorera. Så. Så. Så där. Och brev lax kvar. För jag har omelett lite frukost imorgon. Nu har min sås blev lite tjockare som jag vill. Den är klar. Kan stänga av platta. Och blanda i lax. Det blir en bra nyårsförrätt. Det kan vara med räkor och hummer. Det är bara fantasi som tar stopp. Och min ros är också klar. Och inte. Man lägger snurra bara runt och så öppnar bara lax och så. Sådär. Nu har det blivit dags att fylla min korg. Och detta, om det behöver, så kan man bara koka pasta och blanda. Det behövs ingen mer. Det är en fantastisk smak. Så. Någonting är där. Sparris. Jag lägger där. Jag vill ha två stycken. Så. En liten dillkvist. Bara för ögon. Här någonstans. Och jag hade stenbitsrom. Och både rött och svart. Så jag vill ha lite svart här. Sådär. Nu är det förrätt klar att serveras. Jag hade nog för bråttom, den var inte klar att servera. Min ros, den saknas. Så, nu är den klar att serveras.